Då så kamrat, vi är här i detta land för att hjälpa våra kamrater mot de imperialistiska hundarna. Vi har 3 stycken MiG-19 som vi ska använda till att hjälpa dem. Frihetskämpar som på intet sätt är kopplade till den stora Sovjetunionen, Östtyskland eller på annat vis någon kommunistisk makt anfaller just nu ett västerländskt flygfält. Men eftersom vi är goda kamratliga socialister så ska vi med hjälp av eget attackflyg understödja dem. Detta attackflyg kommer flygas av 2 av nationens propellerdrivna flygplan och kommer starta före oss. Det är dock att anta att den imperialistiska regimen i grannlandet inte kommer att tycka om det här och kommer att skicka upp flygplan för att mörda våra tappra frihetskämpar. De här flygplanen är vårt jobb att skrämma bort, alternativt skjuta ner, beroende på vad de ägnar sig åt. Rules of engagement är enkla. Alla imperialistiska hundar måste dö. Frågor på det? Njet. Yes, planen är redan uppstartad och klara, så jag tänkte att ingen av oss vill syssla med cold start just nu. Så. Perfekt. Så vi kör helt enkelt bara en paus på det. Yes. Och så ska jag bara taxa den här skiten också. Jag tycker inte om att göra det. Just det, jag har mycket övning i MiG-21-taxande. Däremot så vet inte jag riktigt... IR-missiler har jag inte provat med den här lilla kärran, men det borde inte vara. Om du tänker dig MiG-21:ans IR-missiler och så tar du bort allting som gör MiG-21:ans IR-missiler bra. Ettan taxar. Ja, tror man kom. Som du ser så har vi donerat det flygplan vi tog av Tyskland under det stora fosterländska kriget till denna nation. Östtyskland vet inte riktigt om att vi låtsas att vi flyger plan i deras Sverige, men det behöver de inte veta heller. Det stärker bara deras rykte som goda socialister i världssamfundet. Framförallt är de mer snygga. Det var lite tanken med att välja dem. De, intressant nog så passar de dessutom i öknen, av någon konstig anledning. Passar jättebra som ökenskin. Ja, faktiskt. Fy fan vad jag hatar att taxa MIGs. Jag hade köpt MIG 15 på rean också, om det inte var för att jag är rädd för att MIG 15 är mer av den här varan. Ja, det är typ same. Det vill säga man taxar genom att bromsa. Vem kom på det systemet? Och varför kom man på det systemet? Jag har i alla fall bundit den där lilla flärpen på HFOG-stickan till att vara mina bromsar, och sen dess fungerar det bättre. Jag väger göra samma ändring på MiG-21, även om det innebär att jag förlorar den universala bindningen för mina countermeasures. Jag vet inte riktigt om det är värt det, men det återstår att se. Okay, jag känner här på Warthoggen också. Joysticken, en skitsmil. Så man bara tappar den egentligen, liksom tappar lite grann. När man svänger så funkar det bra. Yes, du ligger bra till, så jag tänker taxa in till vänster här på startbanan. Härligt. Hur tände man hur? Vad sa du? Hur tände man hur? Du har sight, switch break country på höger sida där nere, så har du sight. Kanon, ström till vapen och allting sånt. Ja, ah, det är alla de här ja, det är precis som på MiG-21. Ja, ah, precis, allting ska typ. Och sen så har du ju vapenväljaren till höger, eller till vänster, precis till vänster också. Som på Sabern, intressant nog. Och sen så du vet vart du laddar dina kanoner också, hoppas jag. Nej. Till vänster så har du alltså till vänster den här stora lådan som det står ACN5H på, och där du ställer in target span och allting sånt. Då har du 2 stycken knappar mellan 2 stycken röda knappar.
Jag vet inte om du kör engelsk eller sovjetisk Nej, cockpit. Tyvärr så har jag sovjetryska kvar. Okej, så vad du letar efter, det är två stycken stora fyrkantiga knappar. Och så emellan dem så har du vänster och höger kanon. Det fungerar precis som på MiG-21. Du trycker dem en gång och så armeras då kanonen. Precis, och vi snackar på vänster sida. Ah, uppe på vänster, jag ser dem. Ja, bra. Left gun arm, man trycker på båda nu eller? Ja, alltså det är inte något så tillfredsställande ljud som det är på MiG-21 dessvärre. Jag tycker att de hade kunnat rippa ljudet rakt av, men tydligen inte. Jag fick inget ljud alls. Det är inget ljud alls. Men jag börjar starta. MiG-21 är kung på tillfredsställande ljud. Ja, verkligen. Jag rekommenderar inte att du startar nära mig, därför att jag har en tendens att lyfta väldigt mycket på startbanan med en MiG-19. Till den grad att jag att det ibland känns som att jag startar med bromsarna i bara för att eco brakes, brakes, brakes. Shooter roterar. Yes, eco brakes. Gott. Jag tycker den är lite för inzoomad också, eller? Det är bara jag. Nej, jag vet vad du menar. Jag tycker också att MiG-19 är lite halvknepig. Framförallt när det kommer till Track IR. Track IR känns som att den vill centrera mig. Det känns som att den vill centrera mig så att jag tittar ner i instrumentbrädan snarare än ut genom fönstret. Vilket är rätt viktigt med MiG-19. Wow, där kom någon väldigt fort. Jag antar att du faktiskt hade slagit på efter bändningskammaren också. Yep. För det är någonting jag oftast brukar glömma bort. Så även den här gången. Jag inser också att jag hade till och med glömt bort att sätta på take-off claps. Take-off flaps, men det får funka. Alltså MiG-19 är väldigt förlåtande på det sättet. Och jag tror att den är lite för förlåtande. Jag tror inte det är avsett att man ska komma undan med så mycket i den. Nej, nu har jag ingen efterförbränningskammare på länge. Jag fattar inte riktigt, för jag övade lite grann med det, men jag fattar aldrig riktigt hur man visste att den var på. Nej, det är samma här. Jag visste inte heller riktigt hur det går till. Men jag försöker hålla en någorlunda rak kurs då, så jag bara ser till att planet är intrimmat också. Men hur skjuter jag missilerna då? Var missilerna, nere till vänster, så har du liksom en, som på Sabern, så har du en vridgrej. Är det den som är precis bakom throttle till vänster? Ja, bakom flotten. Ah, den stora. Ja, och så guided missiles är längst till höger. Och kanoner är näst längst till höger. Som jag ser det så är det ett vred och under den ser en annan och så till höger. Ja, det är det stora vredet under de gula knapparna. Så det sitter alltså på vänster panel under de gula knapparna. Lampor, gula lampor. Ja, gula lampor. Om du ser en 1, 2, 3 gul indikator, då är det bara raka vägen ner förbi de gula lamporna, ner till liksom vapen. Planet är mycket enklare med engelsk cockpit av uppenbara skäl. Ja, ursäkta, jag måste släppa det. Då är det längst till höger, eller hur? För nu har jag en tog. Ja, längst till höger är robotar. Längst till näst längst till höger är kanoner. De längst till vänster är raketer och bomber, men det behöver inte oroas för just idag. Precis, ja men perfekt. För nu får jag ton på dig. Då gissar jag att det är vanliga triggern och inte bomb release man ska trycka. Det är bra det. Härligt. Ja men då tror jag att jag är redo.
Uppfattat. Vi vet inte vad för slags flygplan imperialisterna kommer att skicka upp. Men mycket troligast kommer det vara Mustanger eller Sabres. Uppfattat. Så vi kommer väl mest att påbörja en jaktpatrull. Och... kan man få en speedcheck på det? Ska bara se om jag själv har någon aning om vad min speed faktiskt är. För jag och att avläsa min hastighet är sällan bra vänner. Jag kör lite fuskakt. Den är i mitten i vänster. Jag insåg att jag precis inte kunde fuska på den. Instrumentet i mitten till vänster, precis under horisont mätargrejen, snett ner till vänster om den. Så finns det en som har en liten röd detalj på vänster sidan. Jag ser den. Då ligger jag någonstans på 700-750 ungefär. Okej, men då börjar jag komma ifrån. Det verkar dock som att våra egna attackflygplan står trasiga i hangaren av någon konstig anledning. Jag vet inte riktigt hur det gick till. Så. Vi egentligen bara... då blir det egentligen bara att vi ska skydda anfallet från fiendens luftanfall. Vi borde väl ha till... Förhoppningsvis har väl rebellstyrkorna tillräckligt mycket hjälp. För att vi inte ska behöva intervenera annat än att... det ser ju bättre ut i internationell media om inte annat. Om vi bara skyddar våra vänner istället för att angripa imperialisterna. Det är sant. Jag kommer stiga något, inte högt alls. Jag ser lite trail på dig. Uppfattat. Ska säkert komma närmare. Har visuellt på fordon rakt nedanför mig. Oklart om det är våra eller fiendens. Det är inte lönt för oss att försöka ingripa eftersom vi inte vet det. Jag hör också det, men jag har ingen aning om vad det är. Men om du klickar på beacon nere precis ovanför spaken så hör du det. Dock så har vi bekräftelse att imperialisternas flygplan är i luften. Prioritera jaktplan. Jaktplan i det här sammanhanget är Sabres. Yes, vad kan vi förvänta oss att de lyfter? Vi kan nog förvänta oss att de är i luften vid det här laget. Men inte från det flygfältet bör kanske tilläggas, utan de kommer från ett annat flygfält i alla fall. Jag ser det på höger sida. AWACS rapporterar att de är ungefär 50 km bort vektor 112. Det är nästan klockan 12. Truder kommer inleda striden med kanoner och sen använda robotar vid eventuellt läge. Så var det ju det här med att jag inte kommer ihåg hur fan man fäller sina tankar bara, men ja just det, det finns emergency rejection rocket pod, break parachute. Ja, där var ju break parachute. Men där hade vi ju fuel tanks, bomb jets and button cover, så då precis bredvid dina kanoner, den vänstra knappen, mellan den svarta kanonknappen och den röda. Ja, den röda i mitten där, mellan den gula och den svarta, det är fälla tankarna. Okej, ja, perfekt. Ja, visuellt, klockan 12. En som ligger på din höger sida. Shooter har fällt tankarna, ökar fart. Fällning. Ja, släpp. Två flygplan i spridd formering, har ingen visuell identifiering på vad de är för sorten. Men vi går väl in och tar en... Vilken höjd? Vi är merged.
De är samma höjd som oss, bara något lägre. Yes, yes. Håll ut höger eller vänster? Jag tar höger. Där är Mustanger. Vilket innebär håll utkik efter eventuella sabers. Jag tryckte ner knappen, mina kanoner avfyrades inte. Jag måste kolla om jag har fått allt. Nej, samma här. Intressant, det funkade förut. Jo, jag var tvungen att ladda igen. Dessa reloader, man kanske inte kan göra det. Ja, jag byter till jaktrobotarna så länge. Så får vi se om... Kan du trycka på knapparna igen? Ja, det har jag, men jag vill inte ha fyra skott i onödan, så... Och alla switchar på höger sidan är uppe. Ja. Ska vi se, jag har tappat bort dem. Jag har också tappat bort dem. Har man flares? Nej. Det här är på den tidsperioden då man inte riktigt hade planerat för att sådana här flygplan kunde bära jaktrobotar. Jag har också tappat bort dem. Vänta, nej, där har jag någonting. Jag flyger heading 320. Jag har någonting. Det kan vara du. Är du ute vid kusten och dyker? Nej, jag dyker inte. Men jag är feet dry. Närheten av kusten flyger 300. Jag har en fiende framför mig. Jag är rätt säker på att det är dig jag följer efter, men vi får se. Oj, jag passerade. Ja, det var långsamt att flyga. De flyger väl typ såhär max, vad är det, 300 km i timmen. Jag kommer liksom 9. Jag har ton på är tydligen inte en Mustang, utan du kommer... Jo, en jag Mustang. Ligger varm. Och du. Telefox. Den andra är på höger sida. Lite längre ner. Han är din. Jag täcker din rygg så länge. Visst inte att båda robotarna avfyrade samtidigt, men... Här blev det. Shit. Mina båda robotar av... Jo då, han svänger in bakom mig. Ja, jag ser honom. Sto, первый. Обнаружена новая цель. 077. Удаление 50. На 3000. Дистанция не меняется. Сто, первый. Обнаружена новая цель. 080. Удаление 50. На 500. Дистанция не меняется. Jag tänker att jag vill spara mina missiler till eventuella sig. Det är gott, därför att vi har precis fått information om en pop-up grupp ungefär 50 bort. Oj. Tappa visual. Jag har honom. Klockan 12. Men jag har fortfarande inte... Jag har fortfarande inte några... det var kanske dig jag såg. För det där var nog du som flög förbi mig. Jag får inte mina kanoner att funka. Jag vet inte vad det är som är Kekkonen på det. Nej, för mig så var det bara vapen reglar sig näst längst till höger. Trycka på båda reloaden igen. Ja, jag har gjort det. Jag har kollat. Jag prövar switchbreakarna igen då. Så får jag pröva... Left gun power right.
Ja, det har jag fixat. Mustangen är nära flygfältet just nu. Uppfattat, är det Sukumi där borta då? Ja, det är Sukumi. Обнаружена новая цель. 068. Удаление 60 на 500. Дистанция не меняется. 101. Обнаружена новая цель. 065. Удаление 60 на 500. Дистанция не меняется. Är det någonting som dyker mot flygfältet? Är det... Nej, jag stiger bort från flygfältet. Ja, det är guns från flygfältet. Låter som... Yes, det är guns från flygfältet. Det ligger bakom nummerstangen som... Yes. Jag vet inte varför mina kanoner strejkar. De gör bara det. Alltså, jag fattar inte ens varför. De ska inte strejka på det här viset. Det är för... Bra skjutet. Fan. Flyger fortfarande. Ja, för jag behöver inte ladda någonting. Det fanns ju en ganska utlatt. Jo, det ska vara samma här. Han dyker igen mot flygfältet. Uppfattat, jag låter dig ta hand om honom så ska jag lägga mig i bana här. Ja, där är mina gansler. Ska ta han med IR. Du gör som du vill. Jag behöver stiga lite så att jag inte kraschar ner i vattnet. Det är väl MiG-21 som också skjuter? Ah, jag är en idiot. Japp, det var det som var problemet. Jag tryckte på knapparna men jag höll inte in dem. Okej. Du tappade bara liksom. Vad sa du? Du tappade knappen bara eller? Precis. Så nu fungerar mina kanoner. Lätt misstag att göra bör kanske tilläggas för... Det problemet är ju då har man ju mentalt krossat av den detaljen. Ja, men... Men då har jag lärt mig det tills nästa gång i alla fall. Vill du försöka ta honom med guns då? Eller ska jag skjuta mina missiler och så åker vi rearmar? Vi har bekräftat Sabers uppe vid bergen. Så häng på mig så skiter vi honom. Markstyrkorna får försöka skjuta ner honom själva om de vill. Uppfattat vilken heading ungefär från Sukumi. Heading är ungefär 035. Om jag tolkar den här kompassen rätt. Correct heading är 033 så jag tolkar den tydligen rätt. Ja. Ser lite ut. Jag lämnar Sukumi flygfält nu. Heading 0.
Min höjd är 1300, nej. Jag är inte visual på Saberplanen, men... Vad har vi det någonstans? Relativt högt upp. Men nu, vilken nu, höjd? Nu kallar den... Vänster om hastighetsmätaren. Jag befinner mig på 4 och 5. Där! Jag har dem. Tally Sabers. 2 stycken. Jag har dock ingen... Jag har tappat det visuella på dem. Jag vet inte riktigt vart de tog vägen. Nej, vänta, där är de. Ah, de har sett mig. De stiger. Träff! Jag splash en saber. Du borde se honom. Snyggt. Ryker han eller? Han ryker. Och är på väldigt mycket på väg ner mot marken. Jag flyger lite åt. Jag var en bit därifrån. Yes. Andra sabern borde vara någonstans i närheten. Han steg också, men jag har tappat visual på honom. Hur mycket, vad säger man, sin fuel? Alltså, räkna med att du har dåligt om den. Jag tänker att det är den som är längst ner till höger. Jag vet inte vart man ser fuel, men jag kommer bara kämpa så långt ammunitionen räcker. Sen kommer jag sticka hem. Yes, har du saber framför mig? Uppfattat. Se om du kan ta honom. Fox 2. Domus 2. Jag har visual på din Fox. Splash. Yes, jag bekräftar det. Vitt rökmoln på väg ner mot marken. Yes, passera rökmolnet nu. Yes. Jag går och ser om jag inte kan göra lite nytta med mina kanoner borta i markstriden. Jag har ändå lite ammunition kvar till dem. Hur mycket ammunition vet jag inte, men tillräckligt borde jag väl ha. För att åtminstone göra ett eller två varv på markfordonen. Yes, kan jag bind upp lite saker och slänga oss? You do that! I och för sig, det är bara... luftläget är som följer. Mustangen skjuter på våra styrkor, men det verkar inte finnas några fiende styrkor kvar. Så jag går väl på Mustangen då. Nu... cirkulerar och... Lägg mig på utskottet. Jag svängde in, jag såg någon nu stiga ut över havet, så jag stack efter dig, visade det sig. Ja, så nu ska jag försöka reacquira Mustangen bara. Den säger att jag är merged, men jag ser fan inte den jäveln. Fuska lite med F10-kartan. Han svänger upp mot något av samhällena, men jag ser honom fan fortfarande inte. Men det kan vara för att jag är för nära. Jag flyger faktiskt ändå relativt fort. Han är på väg tillbaka mot flygfältet. Cheeky bastard. Varför ser jag honom inte då? Jag får invänta på att han... I värsta fall så får jag vänta på att han skjuter igen.
Jag ser inte. Jo, där har vi honom. Så fort han stack upp ur markkluttret så blev det mycket enklare. En Mustang mindre. Snyggt. Tror du att du har slut för ammunition? Pinsamt av dem. De har namngett left gun arm och right gun arm fel i controls. LOL! Om jag mappar left så är det right. Det är lite pinsamt, men... Ska vi sticka tillbaka till Sudara då? Yes. Sudara. Heter det? Uttalas det så? Jag har alltid sagt Sudara. Ingen aning. Ska vi se. Jag ligger på... Ja, det var högt upp jag kom. 3500 meter. Flyger nu heading 290 kanske. Vad har vi det någonstans ungefär? Vilken höjd? Utöver havet vid staden. Höjd 1 och 5. Eller 1500. Hur var det nu? Den ville inte ligga på idle, va? Jag får med en sån någonting i training missions. Nej, man ska inte... Ja, som jag kommer ihåg det så var... Så om man lägger den i idle så har den en tendens att lägga av. Ja, precis. Men jag kommer inte riktigt ihåg det helt och hållet. Om jag ska vara helt ärlig. Jag har flugit så jäkla mycket Viggen de senaste dagarna. Ja, men jag tror den är lite känslig mot dem faktiskt. Det är samma som MiG-21, den kan ju dö flame out om man är för snabb med gasen och... Jag inser att jag är inte alls på väg in mot startbanan, vilket jag trodde att jag var. Jag kommer att svänga ut mot havet igen och ta om det hela. Ska vi landa från vattnet eller? Från vattnet. Jag sjunker fortfarande. Nej, på 2005. Där såg vi en litet flygplan. Jag är på din höger sida. Ja, där uppe var du, ja. Eller klaffar för landning. Yes. Rakt in eller ska vi köra ett varv? Nej, jag är ju på rakt in, men du får välja hur du gör. Jag tycker att jag ligger lågt nog så att det ska vara säkert för mig att gå in rakt in. Väljer ut landningsställ. Jag brukar med hastighetsmässigt om man kommer in snabbt så är schysst att göra något varv. Brukar ju vara det. Vänster sida. Jag försöker lägga mig på in här också. Jag tror jag kommer lite snabbt, jag har 450 km. Jag försöker se till att klaffarna lyder bara, men hittills verkar de inte vilja göra det. Vad är det för hastighet? Flyger inte för snabbt. Min hastighet är... Ja, min hastighet är tok för snabbt. Ja, okay. För jag vet inte om man kanske kan ta sönder dem till mig om man gör det. Kan man nog göra. Det kan man göra på andra plan. Ja, precis. Så jag lägger mig lite bakom dig. Så, nu.
Har vi landningsklaffarna redo? Snyggt. Låter dig landa först och så kör jag ett varv. Okej. Okay. Det ser bra ut, du har landningsställ och så vidare. Kanske lite mera fart faktiskt. Jag har visserligen en angle of attack, men inte världens bästa sådana. Så, jag ser dig. Yes, I should break the wall. Vad fan? Bromsskärm ute. Nej, jag ser ingen skärm. Jag gör det. Så han behöver inte oroa sig. Skumt att de har loddat bort den. Oj, vad högt det kom. Jag hade 45% bränsle kvar, så. Mach 20, stå heroin. Ja, nu lyckades jag... 1-0-1, Mach 20, flympa... Mach 20, stå heroin, отмена взлета. 1-0-1, заруливайте на стоянку. Det verkar inte som det här förbannade bromsskärmen går att bli av med heller för den delen. Ja, man måste stanna helt, tror jag. Yes. Touchdown. Vi svänger in till höger här och går in på debriefplattan. Misstänk att Sovjetunionen väldigt snart kommer vilja skeppa i bort våra plan härifrån. Så att det inte finns något bevis. Precis. Dina airbags är ut. Mina airbags är inte ut. Jag får med. Klaffarna är ute. Det är en annan sak, men... Nej, airbrexen också, enligt mig. Lyser två stycken gröna lampor höger om dina landningsställ. Alltså, jag har external view på. Jag ser att de inte är ute. Fan, de såg ett buggad extern modell. Verkar ju inte värre. Jag kommer in bakom det. Yes. Jag tar första vänster.
Men den är ju väldigt lättflygen den här. Den är det, men frågan är om det är på grund av att det är en ofärdig modul eller för att planet där var det. Jag måste nog dessvärre lina lite mer mot ofärdig modul faktiskt. Ja, det tror jag. För vissa av delarna är lite för mycket FC3 för att det ska vara... Ja, du ska ställa med nosen sådär. Ja, jag tänkte jag kan lika gärna göra det. Kan jag låta någon stackars flygmekaniker boxera planet istället? Nåväl, det var i alla fall en rätt trevlig flygning.